Dari ke binde. Dari video. Dari video. Oh my god. Shouting it all day. Alles am Ende betom de. Mein betom de. You? Ja, ich hab dir für heute dein. Aber gut, das habe ich nicht. Oh ja, sorry. So viel gelegt. Ja. So dafür ja, so wie ist denn so schon ja den Haar. Nee, ich liebe dich. Nur das hat ja auch Wenn ihr wisst, ihr habt die Schöpfe, so ihr denkt doch so. Offne, offne. Oh mein Gott. Ich suche tilbaka till Sverige. Oh, mycket bra. Allesammen vill veta hur den är det. Jag har fått. Jag är från allesammen från postfyra. Tusen tack alla postfyra. Wow. Se vad fin. Oh my god. Och sen den här. Yeah. Oh my goodness. Vad snälla ni är. Jag har inte skrivit ändå. Vi två här. Jag kommer sakna er allesammans. Thank you. Tack allihopa. Jag har inte skrivit namnet deras, för om deras ska skriva nå. Oh my god! Se på! Jävel! Ska se det? Ja, vi har en överraskning. Ja! Helge också! Helge också har skrivit och han sa Jag ska ge pengar när jag tränger inte. Men det är dig som är chef, så det tränger du inte. Sissel också, eller? Ja, Sissel också. Sissel fälger det. Sissel också. Ja, Feben. Laura Fysio. Ja. Allesammen. Kristina. Hallå. Hur handlar du med ketchup? Hä? Ketchup. Okej, enough karma. Vi ska läsa efter. Okej.